Ja.
Give me a second, real quick, so... Что не зой на меня наш не бивдин, мэй? Рефуден? Ja? Nu har jag ett level 4 svärd och level 3 armor. Ja, men det är bra. Kan ni snälla joina mig? Om du skickar en invite, ja. In city, accept. Accept. Så. Nu är jag med Reaper-orden. Vi väntar bara på Ted och Leon. Ja. Liam, join oss. Jag är inte alls nu. Men du ska göra oss en enda så du fixar det sen efter jag har undrat oss. Han andra som är inne i partiet här också, in till det här. Då kör vi. Ja, det vill ni veta, det blir ett monster. Vi kör en dag.
Vi ska köra helgon. Helgon menar jag. Hella. Ska vi köra. Kan joina oss eller inte? Du. Jag har inte ens han på spelet. Jag har inte Tell som vän. Inte jag. Inte annars. Add friends, vänta. Men varför? Vad händer nu inte blir så långt? Liksom? Nej, jag kan inte adda han. Jag kunde inte heller adda han. Det stod fejl att du sände friends request. Ja, det stod det för mig också. Så antingen... Jag kan inte för... Det gick inte rädda till honom som vän. Eller ska vi köra snömmen? I'm sure. You're tip on go up now. Keep standing. Ja. Ja. Om din lille du bara join oss en jävla gång så kan vi försöka klara den. Jag vill ha armor till den och vapen. Och en sak. Jag har quest på han här. Jag har quest på han här, ja. Men jag måste göra. Var är han?
Mä se till med det lite monstret när ni tar det helvon. Rebooten? Ja. Har du typ ett husdjur? Ja, jag har två katter. Ja, det har jag med. Ja, skit upp då. Jag satt ut en flagga, vänta. Att jag ska skicka ut en sån fireball. Nu, titta nu. Jag har ju. Där ja, ja, jag ser. Nu kommer jag då. Nej, men kraftfull är den. For free! Åh nej! Åh no! Jag blev knockad! Vad var det? Jag blev inte knockad, men jag hann dö! Han är också uppe för mig, jag måste springa! Som här OP, jag och Liam är inte lika bra som du. Vad menar du? Jag kan inte döda han här. Spring, jag springer nu. Nu springer jag, fan ska jag bli kämpig. Han här är jätte-OP, den här bossen är as-OP. Jag har ingen chans. Han one-shotade nästan mig. Kan du rädda? Jag klarade det själv. Jag slaktade. Inte alls. Jag har tagit tio spara på honom. Jag knockar den igen! Kan hon rubba? Spin! Ta! Spada! Aj, jag blir knockad igen! Ja, och. Gör du igen. Ja, du får vänta lite nu. Så. Vänta, killar, kommer snart. Jag vet inte. Tillbaka! Och är knockad igen! I need help! Men vad fan försöker jag? Spin! Lava!
Springa i lava, nu kommer jag dö. Nej. Det beror jag. Men vad fan, jävla kinkmonster. Det var därför inte jag ville möta den här. Jag tänkte väl att han kommer ta någon jätte till oss. Jag kan inte möta honom. Men jag ville bara ha armar från honom. Det var det. Ja, så det. Jag uppehåller han. Au, han åkte mig. Ja, men jag tror för fan reviva honom. Fan vad det är så jävla svår då. Det är inte lätt. Lockar igen. Liam, du får ju reviva honom. Någon blev galen, det är så spån. Jag har valt oss en hund. Vänta. Ja, vart han inte blir revivad. Okej. Mamma mia. Fuck you. Ja, lyckat in. Tillbaka. Jag lyckat in. Vem kör nu då? Hallå? Vad gör du då? Ta honom! Det är bara du kvar! Ja. Var du inte okej? Hur går det? Hur går det? Jag vet också bara skarpen. Men varför ska han bjuda in dig när du ska bjuda in honom? Men jag kan starta en ny nu, alltså grisen ni vet. True, dude.
Kan du invita mig igen då? Hej! Hej! Elin? Gabriel. Ja, som är bra. Hallå, är du? Jag förstör er. Ja? Ja, men kan ni snälla bjuda in mig nu? Bjud in mig! Men jag har ju frågat om du och jag kan bli vänner! Snälla bjud in mig nu för fan! Bjud in mig! Men det är för att din... Bjuder jag dig till party 9 då, så då kan du bjuda in mig. Nej, Liam, kan du invita? Jag vet nog inte hur man gör. Du får nog gå till din inneby och inte göra så du kan sluta göra så du kan bli partyn i dig. Du, jag vet när jag är grisen, men jag kör nu. Det var ingen. Ja. Mamma. Ja? Kommer ni inte? I'll go to sleep. Nice. Ja, hello. Helion, vad gör den då? Och så är det den här som är, jag vet inte. Så är den. Pandor, ja. Men han har den här just nu vill jag gärna ha. Det går inte för helion, det fanns svårt klar, ja. Men du får ju levla på andra saker tills den inte är svår. Ja. Eller hur? Ja. Hej. Och nu vet ni en sort jag söta pizza. Rätta mig! Ursäkta mig! Du... Jag kommer snart. Ja, nu fucking kör vi, grabbar. Ola! Vadå, long range?
som är livvapen. Men får jag fråga en sak? Vem vet att monster kör vi nu? Är det någon här som ska till Sweden Rock i år? Inte jag. Vet inte ens vad det är för något. Det är Sveriges största rockfestival. Förra året var det 40 000 människor där. Okej. Förra året var det som en liten stad. Jag ska nog bli det i nästa år. Jo. Varför? Ja, men jag vill göra så det beror vet vart vi är. Det är bättre att få att nej, för så är det så jävla hemskt. Och sen synd det. Ja! Ja! Fortnite synd det. Och det här är ju bättre än Fortnite för det så. Men kappa var svans. Han är ju asgubbig. Men kappa var svans. Samma. Men. Du ser jag blev knockad av han. Du sa det här roligt. Men du är nog. Nej. Nej, men du det... är... Ni vet men inte. Men nej. Han är ju oss. Ja, oss. Vi är samma. Jag rövar dig till. Vänta. Men det Teddy vet väl hur man vill vajpa i sig själva. Men kan du bara dö? Jag vill döda dig! Kan jag bara lägga om? Mm.
var ju bara jobbig där, jag ska och hila. Kom han. Ja, men alltså, lägg av! Jag försöker få mitt i. Den har typ... Lägg av! Åh oh, nej, nu är han så dryg och igen. Alla akta sig! Jag har ett sätt, varför inte? Han är så jävla fel. Han är så jävla fel. Vad tog han? Vägen? Vet inte. Och en sak, sisten som hittar han är inte så bra. Nu vet sist. Sisten där som vi hittar honom är ett litet ägg. Skicka upp en sån där, ja. Skicka upp den igen. Där, ja. Jag ser. Fan, nu behöver jag ett. Fan, så jag behöver ett litet ägg nu också. Fan också. Jag dör upp. Varför anfaller han dig när jag började slå med ett ildsvärd på hans svans? Och så anfaller han dig! Vad menar man hans äckliga svans? Han har ingen äcklig svans. Han har en sån här söt svans, har han. En jättesöt svans. Nä. Åh, söta sina dig, min lilla husdjur. Åh, nej, blev han arg. Och det blev han så svans avkopplad. Hej då, du. Av ett helt jävla gäng med svärd och pistoler. Nej, men nu får ni säga. Liam. Liam. Nu får ni säga förlåt mitt husdjur för ni kapade av hans svans. Ja. Ursäkta. Säg inte till mitt fina husdjur. Vi håller på att döda ditt husdjur, Rebroda. Ja, och det är samma. Vem bryr sig? Han är i alla fall äcklig och ful. Det är vad jag kan säga om ditt husdjur. Ursäkta. Erkänn Liam. Han är ful, det här husdjuret. Eller han är. Nej, säg inte åt mitt fina husdjur. Men varför dödar du din egna husdjur då? För jag vill att mitt huset skulle dö, vannas. Men ditt hus är fan odödligt, så ja. Skitsamma. Jävlar! Jag ska slå ihjäl ditt hus nu. Han ska fan dö. Okej, du menar väl ditt hus, Tyva?